Det är inte jättevanligt att man går och bär på viruset utan att märka det på taget. Man kan möjligen vara lite smittsam precis innan man får symptom. Men att inte ha symptom alls, det är inte någon stor grupp. Det är framförallt ingen stor grupp som sprider smittan. Att inte Folkhälsomyndigheten kan erkänna att detta är en luftburen smitta och att munskydd fungerar är ju tragiskt. Det är mycket därför vi har en så stor smitta. Att alla de här rekommendationerna de ger har ju liten effekt om man inte ger rätt information om hur det här viruset sprids. Mm. Och så sent som idag så sa Tegnell att det är väldigt få som sprider asymptomatiskt eller presymptomatiskt, vilket ju är fullständigt galet. Jag räknar med att ungefär hälften, om inte fler än hälften, smittar asymptomatiskt eller blir smittad av en som har en asymptomatisk infektion. Och det är ju inte så konstigt, därför att om du inte vet om du inte har några problem, inte är sjuk och du tror att du är frisk och inte vet om att du är smittad, så rör du dig bland goda vänner och i närheten och umgås med dem inomhus. Medan om du är sjuk och inte mår bra och hostar och grejer och sånt där, då håller du borta. Det är inte som Folkhälsomyndigheten säger, att det här smittas av folk som går omkring och nyser andra i ansiktet inom 2 meters håll. Det händer inte. Det finns kor kan få ett coronavirus som också är ett övre luftvägsvirus för korna. Och det gjorde man försök i Uppsala. Man hade ett kostall som man infekterade, och sen som man hade en kontrollgrupp som stod i ett annat kostall. Och de hade olika personal som gick till korna och det byttes kläder och alltihopa. Så det fanns absolut inget chans att de här kontrolldjuren skulle bli smittade. Det blev de. Samtliga blev smittade. Och man begrep inte. Och då, det enda gemensamma de hade, det var en ventilationstrumma mellan de här 2 stallen. Så det var inte ens samma byggnad. Så att... Så det har då spridits med luften från det ena stallet till det andra och infekterat dem. Så det här är en luftburen smitta. Så ventilation är jätteviktigt. Använd munskydd inomhus. Det är de 2 viktigaste parametrarna för att inte bli svårt sjuk. Därför att det är också så här att smittdosen man får i sig är avgörande för hur sjuk man blir och om man ska dö eller inte. Tack så mycket. Vi går vidare till senioren. Jag skulle jättegärna vilja ställa en sista fråga bara om det där. Och det gäller då, eftersom ni tillkänner ändå luftburenhetens betydelse, gymnasieskolorna öppnar upp nu igen. Varför rekommenderar man inte munskydd på gymnasieskolor? Vi väljer att inte kalla det luftburen smitta, till skillnad från den smittan då som vi vet smittar på ett annat sätt, långa distanser i luften. Och då kan det ju räcka med en person med mässling som sitter i väntrummet där väldigt kort, eller tidigare när vi hade smittkoppor och så vidare, som vi då reserverar för luftburen smitta. Här handlar det om smitta som då är det vi kallar för droppburen smitta, och som också är i luften kortare stunder, och där det handlar om inhalation som en viktig smittväg så att säga. Och det har vi hela tiden tryckt på, att det är viktigt att hålla avstånd, det är viktigt att ha en god arbetsmiljö, och det är fortsatt viktigt. Och det måste ställas i relation till relevansen av att kunna då ha en god undervisning, både när och fjärr- och distansundervisning i olika former. Och det är upp till arbetsgivaren att se till att man skapar goda förutsättningar för att fortsatt kunna genomföra arbete på arbetsplatsen, även när det gäller en skola. Så sent som för en vecka sedan stod hon, Karin Tegmark Wisell, och sa att det här är en droppsmitta och en kontaktsmitta och inte en luftburen smitta på en ren fråga, vilket ju är fullständigt galet. Och idag så står, som jag sa, så säger Tegnell att det här inte är att det är väldigt, väldigt sällsynt att man har en asymptomatisk spridning av det här viruset. Jag förstår inte hur man nu under sista veckan kan stå och säga 1) det här är inte en luftburen smitta, och 2)
att man, det är inte en asymptomatisk smitta. Utan antingen så ljuger man hela svenska folket rakt upp i ansiktet, eller också så gör man det medvetet. Eller ja, det gör man medvetet om man ljuger. Men eller antingen också, ljuger man eller så ljuger man. Eller? Ja, det går inte att man... att, jag menar, vi är många som har talat om det här för dem, och resten av världen inser det här. Va? Och det är ju inte så att resten av världen, inklusive Vetenskapsforum, är några dumbommar. Va? Så att jag kommer ihåg att vi har väl cirka 1 miljon konfirmerade fall i Sverige, och egentligen är det väl närmare 2 miljoner som har blivit smittade. Och vi på Vetenskapsforum är ganska säkra på att över 1 miljon av dessa är smittade av personer som inte haft några symptom alls. Alltså, ett sätt för ett virus att skapa en pandemi och verkligen se till att sprida sig själv, det är att producera mycket virus utan att det från början skapar symptom, att det viruset bärs i luften och att det sprids till andra individer utan att innan man märker att man är sjuk. Och det har det här viruset lyckats med. Vi kan jämföra med SARS. Ja, precis. För 17 år sedan, ett väldigt likt virus. Men det har den stora skillnaden, och det var att det smittade som mest när de blev sjuka och var riktigt sjuka. Och då blir det ju mycket, mycket lättare att isolera de som är smittsamma. Så med SARS, det var, jag tror, 8000 eller något sånt där som dog. Alltså i hela världen, om det ens var det. Men dödligheten var också väldigt mycket högre i den sjukdomen. Ja, mycket högre. Så ja. Att ett idealt sätt för ett virus att sprida sig att inte, självklart inte döda de som bär på virus, utan låta dem få hjälpa till att producera viruset så mycket som möjligt och sprida det till omgivningen. Så att nej, det är alltså SARS-CoV-2 är en luftburen smitta, det är absolut ingen tvekan om det. Och de myndigheter och länder som accepterar det och arbetar efter den principen lyckas bättre med att minska smittspridningen i samhället, det kan vi säga. Bara en sån sak som att använda munskydd på barn som går i skolan, det är väldigt många länder som gör det, men i Sverige finns det tydligen någon politisk eller emotionellt motstånd mot det, och det tycker ju vi är konstigt. Ja, från början tror jag att det var en kombination av okunskap och flockimmunitetsmål, därför att jag menar, helt självklart var man ute efter flockimmunitet, och de trodde ju att det här skulle gå ganska fort och att vi skulle ha nått flockimmunitet i någon gång på sommaren, förra sommaren eller den senaste sommaren. Man misstog sig totalt på det här. Och jag tror möjligen att det var ett av skälen att man inte har velat erkänna redan då att det är en luftburen smitta. För att man eller ens tog höjd för det, för man räknade med att vi kan få en kontrollerad smitta så att sjukvården klarar av det. Men med en ren luftburen smitta så går inte det här, och i all synnerhet inte när symptomatiska personer sprider smittan. Så det här tog ju ända med förskräckelse redan i våras. Och då tror jag att det är så enkelt att man kan inte erkänna att man har fel. Och regeringen, de har ju varit väldigt försiktiga och förlitat sig på Folkhälsomyndigheten eller Flockhälsomyndigheten. Höll du på att säga Flockhälsomyndigheten? och jag tror lite grann att de det var en slags... Skulle de göra annorlunda dem så hade det varit en lose-lose situation. Därför att hade de gjort annorlunda och infört begränsningar som inte Folkhälsomyndigheten hade förordat, och det gått illa, så hade de ju definitivt inte vunnit nästa val. Men nu kan de säga att om de följer Folkhälsomyndigheten så går det illa. Så säger de bara, ja, men vi har ju lyssnat på vår expertmyndighet. Mm. Har gjort som de har sagt. Mm.
Vi väljer att inte kalla det luftburen smitta till skillnad från den smittan då som vi vet smittar på ett annat sätt, långa distanser i luften. Och då kan det ju räcka med en person med mässling som sitter i väntrummet där väldigt kort, eller tidigare när vi hade smittkoppor och så vidare som vi då reserverar för luftburen smitta. Det verkar som de försökte omdefiniera vad som är luftburen smitta. Det är inte lika smittsamt som mässling, alltså det är inte luftburet. Och det förstod jag inte liksom resonemanget kring. Här handlar det om smitta som då är det vi kallar för droppburen smitta och som också är i luften kortare stunder och där det handlar om inhalation som en viktig smittväg så att säga. Vi väljer att inte kalla det luftburen smitta. Om det kan fara via luften från mig till en annan individ eller till mig från en annan individ, då är det luftburen. Det är ungefär som att säga att HIV inte är en sexuellt överförbar sjukdom därför att det inte alls lika smittsamt som klamydia eller gonorré. Det är fullständigt galet. Ja, det var en bra jämförelse, Anders. Den satt bra.